Hej! Hopp, nollipopp. Tja! Idag ska vi göra en video när vi är våra Johannes Pokémons. Mm. Och jag startar videon nu! Vi ska starta videon. Johannes ska utveckla sina Pokémons. Så gör det! Vi börjar med Squirtle Evolve till Blastoise. Okej. Okay. Den här har inte jättemycket CP, men vi kör ändå. Bam. Vart är bilden? Första, vänta, hur mycket CP tror du den kommer få? Jag hoppas, ja, okej, 900. Hoppas det blir. Okej, hur mycket? Kom igen, säg att den blir 1000 eller något sånt. Åh, så bra. 800. Nej, det var skit. Åh, jag har ändå jättemycket, Andy. Kör Blastoise. Jag har redan tre stycken, men ja. Det här, jag gillar Blastoise, de är coola. Och nu under steneventet har vi fått ihop lite bra. Akta Leia. Som onyx. Leia, vi får igen! Blastoise, bam! Gillar du den, Leia? 2000. Ja. Gillar du den? Vad fan? Jag tycker om den. Det var inte jättebra, men ja. 1100 om den. Ja. Nu kommer vi till nästa Pokémon. Okej, sådär, nu ska vi... är det här med Vulpixen. Kör okay. Vi. Till Ninetales? 500 typ. Det är inte jättebra, men jag tror att den kommer bli 900. Den har 570 CP. Jag tror att den blir 1000. Eller 1000, jag tror 1500. Jag tror en 900 på rik. Hon har 900. 1000 hoppas jag på. Ny i Pokédex. Pokédex, kommer Leia. Vänta. Ja, 1000, jag sa 1500. Det blev fan mycket ändå. Men det blev 1400. Ja, okay, vänta, nu går vi till nästa Pokémon. Vänta, gå till. Okej, nu ska vi utveckla Slugma. Så 3, 2, 1, 480. Jag tror att den får ganska... Jag vet inte hur den här revolven ser ut. Jag tror att den kommer bli 800. Den har typ 800. Skal. Men jag har inte sett hur revolven ser ut, så den ska jag se på nu. 830. Ska Sweepy ta foten? 830. Åh, vad cool den är. Den är ful. Den är ful. Ni i Pokédex. Både så att ni vet att jag lever bakom kameran. Så nu har vi... Nu har vi fått 2 stycken nya. Ja, 1000. Var det ny? Ja. Jävlar, den är fan stor. Nu går vi till nästa Pokémon. Så här är nästa, en sån här fisk. Remoraid. 511. Nu kör vi. Han har redan Pokémonen. Ja, jag hittat 2 stycken. Ja, Johan är nu kiken. Efter den här kommer mycket coolare. Det här är de som inte är så rara. Till. Och sen till slutet kommer vi att evolva till Steelix. Den här är inte så bra. Förut var det här vår bästa. Bam, där har vi den. Fulsen form. Ja, faktiskt, det är jävligt ful. Bläckfis. Ja, 1000! 1500. Okej, vi går till nästa. Ska vi evolva Omanyte till en Omastol? Okej, nu vill jag bara... Alltså, jag ska inte klippa så här hela tiden. Så, ja, vi kör. Okej, Omanyte till Omastol. Hur mycket CP? 769. Ja, det här kommer bli 1500. 1500 tror jag också. 1600. 1600. Ja, vi kommer ha det. Vi får se. Nej, vi kommer ha det. Den har ganska hög CP faktiskt. Jättehög. Bam. Omastol! Johannes, kan du hålla Ryan? Nej, inte nu. 1600, där. 1600 nästan pris. Okay. Ja, det där var min bästa sån. Nu kör vi skor. Nästa Pokémon. Vi det är Kabuto. Det var det, just det här. Kabuto. Nu ska vi se, den här är bäst. Den här har jag inte. Den har jag sett fram emot. Nej, den här är bäst. 98. Ja, bra. Jag har fått det fel. Okej, bra. Så vi kör hur mycket tror du får? 1500. 1600. Den här jag väntar. 1600. Det här är Kabutops. Ja, då säger jag 1700. Det här är nog min favoritpokémon. Det här är Kabutops och nästa är Kabutops. Den är jävligt cool. Bam, det har vi den. Fan vad snygg! Jag älskar den. Det ser ut som att den har en sadel ansikte. Ny i Pokédex. Marcus, din favoritpokémon är ju Green. Ja, det var inte jättemycket, men det är skitcoolt. Marcus, vad heter det? Är inte Green Ninja din favorit? Okej, nu har jag bara en kvar. Och det är här Steelix. Är det din sista? Nu får ni inte här lejas där. Och jag har 17 dittons. Och vänta, nu ska vi se. No hack. Steelix sista. Jag har inte hackat eller något sånt. Men varför kan vi inte utveckla någon mer och bara Onyx? Evolve item. Onyx! Evolve! Vänta. Leia är i vägen. Vad gör du, Leia? Det räcker för jag bort. Håll i henne, Marcus. Okej. Kör.
Sådär, här har vi stilixen. Hur mycket CP? 695. Du behövde inte säga så, för att jag menar, kör med Volven. Ja, men jag vill veta ändå. Ja, kör. Den har 695, så vi kör Onyx. Evolve item. Bam. Nu kör vi. Fan, stilix! Jag vet att den inte kommer få så jättemycket CP. Men 500. Alltså, shit, 500, vad cool. 1600. Åh, oh, där har vi den! Yes! Alltså, den här är så jävla... Det här är min favoriträtt. Den är så jävla stor och cool. Ny i Pokédex. Ja, nu har jag fått ett par nya. Den är bara stor, den är inte cool. 1700. Det var jävligt mycket faktiskt. Hallå, den är inte ens cool, den är bara stor. Jag tycker den är skitcool. Den är stor. Den är cool, kolla på den. Kolla. Den har tappat tänder. Den är asgrym. Johannes, ska vi evolva något mer? Nej, jag tror det här var sista för idag. Den Vi hade ju en till. Sist. Vilken? Jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ha Rhyhorn. Men titta om du har något att evolva. Jävligt cool i alla fall. Det blev en kille. Nice. Jo, en kille. Nej, det var en kille. Det blev inte. Hej då, Leia. Det var Onyx, som var en kille säkert. Det är faktiskt en kille. Ja, nu har jag den i alla fall. Nice. Men om man gör så här så kan man bläddra nere. Ja, nu var videon slut. Tack för att ni tittade. Hej då. Nej, hej! Kan jag säga hej då i varje video? Ja, Marcus är så jävla tråkig. Vi klipper bort hela tiden. Han bara, ja, tack för att ni hej då. Så jävla tråkig. Ja. Du får avsluta nu, Levi. Okej, vi säger hej. Hopp då.